Nej men hallå där mina vänner. Idag är det ju den 20 december och då öppnar vi den 20 luckan. Det vi idag har fått saker från Elgato. Så tack från våra vänner från Elgato. Vi har till exempel den här Wave Mic-armen som är till för din mic. Vi har den här promptern för att helt enkelt kunna läsa in manus och sånt där. Jag kan säga det att jag hade gärna velat ha den här till våra genomgångar. Och sen har vi också en facecam, deras fantastiska webbkamera. Men den har jag tyvärr inte här. Och ni gör ju som vanligt att ni går in på vår hemsida för att kunna vinna det här priset. Och kolla även in våra andra erbjudanden. Och julen, den närmar ju sig riktigt snabbt nu. För imorgon har vi ju våran uppesittarkväll som ni verkligen inte får missa. Vi kommer sitta uppe tills vi inte orkar mer, helt enkelt. Ni får ha det så bra, så ses vi i nästa lucka.